Dan Eliasson, vad säger du om det exceptionella läget som faktiskt råder i Malmö just nu, där brott inte klaras upp, där gäng faktiskt upplevs ha tagit över hela kvarter? Att det har gått så långt, vad säger du om det? Ja, men det är väl klart att även om det du beskriver, du tar i väldigt starka ord, men gängkriminaliteten i delar av Malmö och gängkriminaliteten i delar av Stockholm och Göteborg, den är inte acceptabel. Det är därför vi kraftsamlar på de ställen där vi ser den här gängkriminaliteten. Vi måste få stopp på det här. Det får inte eskalera, tvärtom. Vi ska skapa mer trygghet för alla boendena i de här områdena och de intilläggande områdena. Men Dan Eliasson, ursäkta om jag avbryter det, men tycker du att det är att ta i? För det här är ju en beskrivning som många av de poliser som är tjänst verkligen ger av Malmö, att gängen har tagit över på vissa håll. Ja, men när du säger gängen har tagit över, jag kan tala om för dig att om vi kommer och kraftsamlar med svensk polis så är det vi som har bestämmande makten i de här områdena fullt ut. Sen finns det stunder då gäng samlas och dominerar stadsbilden. Så är det i Malmö, så är det i Stockholm, så är det i Göteborg. Och det är inte acceptabelt. Vi måste bryta den här trenden och därför kraftsamlar vi på de här områdena. Vad konkret kan göras? Mer resurser till de här områdena, bättre underrättelseverksamhet, mer förtroendeskapande verksamhet. Men, här vill jag understryka, det här kan inte bara polisen göra. Vi måste ha in flera offentliga aktörer. Det pratas väldigt mycket om socioekonomiska behov och satsningar. Ja, jag vill se dem. Jag vill se kommun och stat gå in och göra mer för att skapa innanförskap än utanförskap i de här områdena för att hjälpa polisen. Vi hade för bara några dagar sedan, jag satt och läste nyheterna då och presenterade ett inslag ifrån Oxy, en förort i Malmö. Och då var det en restaurangägare som hade tröttnat på att gång på gång skedde öppen droghandel på hans restaurang. Han har anmält det här många gånger. Det finns även filmat när personer går till attack då mot hans restaurang och hotat honom. Och han säger att han anmäler det här gång på gång men ingenting händer. Att många känner en sån förtroendekris inför polisen, att det är ingen idé snart att gå och anmäla. Hur tänker du kring det? Ja, men det där är ju ytterst allvarliga signaler som jag också hör från andra utsatta områden, näringsidkare och personer som känner en uppgivenhet. Och det är väl ett av de starkaste skälen till att vi måste vända. Samhället måste vända utvecklingen i de här områdena och polisen har en utomordentligt viktig roll i det sammanhanget. Därför skjuter vi mer resurser till de utsatta områdena. Vi blir mer närvarande. Vi jobbar ännu mer intensivt med områdespoliser och bygger relationer. Men som sagt, vi kan inte göra det här själva. Andra offentliga aktörer och även näringsliv måste hjälpa till. Och den kritiken som har riktats mot dig då och den centrala omorganisationen, att många menar att det blivit mer toppstyrt och så vidare. Vad säger du om den? Det är väl som så att delar av den här omorganisationen har kanske blivit för stark. Det vill säga att vi jobbar väldigt mycket och det är riksdagens uppdrag att göra svensk polis mer enhetlig. Och det gör att vi försöker jobba på ett jämförbart sätt över hela landet. Då tycker en del runt om i landet att det här med enhetlighet inskränker den lokala friheten och det stämmer ju. Det stämmer ju. Du kan inte bestämma om pensioner på ett visst sätt i en region och på något annat i en annan region. Du kan inte jobba med löner på ett sätt i en region och på ett annat sätt i en annan region. Så att här har vi någonstans jobbat väldigt framgångsrikt, ska jag säga, med enhetlighet. Medan däremot den lokala dimensionen, att ge dem mer resurser till lokalpolisområden, att ge mer bestämmande rätt och utrymme, där har vi inte blivit tillräckligt starka ännu. Och det är fokus, måste vara fokus för 17-18. Så det finns skäl att vara självkritisk även för dig? Jo, men vi måste, hela svensk polis måste hela tiden rannsaka oss. Kunde vi ha gjort någonting bättre, ska vi göra någonting bättre? Och ser vi att vi kan göra det så ska vi naturligtvis ta intryck av de erfarenheterna vi har och göra saker och ting förhoppningsvis ännu bättre i framtiden. Det tycker jag är självklart i en lärande organisation. Nu säger du att ni vidtar flera åtgärder då, framförallt om vi fokuserar på Malmö. När kommer människor som bor i Malmö och känner sig oroliga, när kommer de se en vändning? Jag tror inte att det finns ett tillfälle om man säger att nu är vi färdiga någonstans här, utan jag tror att ni gradvis under våren kommer att se bättre utredningsresultat.
Min förhoppning är att mängder av åtgärder som redan har vidtagits ska börja få effekter. Jag hoppas verkligen att vi kan se ett tryggare Malmö under 17 jämfört med 2016. Sen i vilken takt det går, det är svårt att tala om i exakta termer. Det beror också på vad kommun och övriga statliga aktörer gör.